Hej och välkomna till dagens webbinar, Rillion One Analytics. Få översikt över era kostnader, förbättra cashflow, hitta flaskhalsar och jobba effektivare i fakturaflödet. Vi ska börja med att presentera oss själva lite grann. Sofie Rönngård heter jag, jobbar som Product Marketing Manager här på Rillion. Jag har varit här massor och gjort massa olika saker. Och med mig så har jag Jan. Ja, och jag har varit på Rillion i snart 2 år. Och innan det så har jag varit hos en av Rillions kunder, nämligen Claes Olsson. Och där så har jag haft en mängd olika befattningar inom ekonomiavdelningen. Och därför så kan jag den här produkten väldigt väl utifrån kundens perspektiv. Och det är då, jag är jätteglad att fått vara med i ett starkt team och bygga den här produkten Analytics. Och det som jag har haft i fokus då är att verkligen försöka att få det ifrån kundens perspektiv. Ja, du har ju varit med från start och varit med och utvecklat de här rapporterna tillsammans med oss. Och ja, du är vår Analytics-expert och guru. Och du jobbar ju idag med Rillions egna leverantörskonto. Och sitter då även med Analytics för att hitta våra flaskhalsar bland annat. Nej, men det stämmer och i det jobbet så har jag haft en jättestor nytta av Analytics. Och det går inte en enda dag utan att jag tittar i någon av rapporterna faktiskt. Så att och det är till stor hjälp. Så att, och den här produkten Analytics är vi ju då tillsammans med då systerprodukten Prime. Så är det ju nu nästan 100 kunder som vi har då uppe och snurrar. Så att det har varit en väldigt bra produkt det här. Mm. Och fler är det som väntar på att komma igång också. Verkligen. Så att det här är superkul för att få presentera. Så, agendan för idag. Vi kommer, som inte står med här, men lite kortfattat så kommer jag gå igenom vilka vi är på Rillion, vad vi gör. För att även om de flesta som kikar på det här kanske är befintliga kunder, så har vi även några som inte kanske har jobbat i Rillion tidigare. Så det ska vi gå igenom lite kort. Och sen såklart är ju fokuset idag att vi ska prata om Rillion Analytics. Vi ska gå igenom alla 10 rapporter, hur ni kan använda det här i ert fakturaflöde på bra översikt. Och sen så såklart faktiska fördelar och användningsområden. Vad ni verkligen kan få ut av Analytics. Hur enkelt ni kommer komma igång och sen så kommer vi avsluta med att summera för att ja. Med information om hur ni tar kontakt för att komma igång. Så, till att börja med, Rillion, 30 år av erfarenhet. Vi är runt 200 anställda idag. Vi har över 25 partners, jag tror 25 är lite underkant faktiskt. Vi har över 3000 kunder globalt, över 340 000 användare i 90 länder. Och vi har ungefär 45 miljoner fakturor som passerar genom vårt system varje år. Och det ökar ju hela tiden allt som vi lägger in ännu fler kunder i som börjar använda vårt system. Vi har koppling mot över 100 ERP-system, ekonomisystem, olika inköpssystem, projektsystem. Och vi har koppling till över 2,5 miljoner olika företag just för e-fakturorna. Och vi har ju inte bara det enkla som att attestera e-fakturor. Vi har ju massa andra bitar också. Jag ska bara lite kort gå in på det. Såklart, vår huvudfokuset är ju att automatisera så mycket som möjligt för er. Och där kommer Analytics vara till en stor hjälp att hitta områden och lågt hängande frukt där ni snabbt kan förbättra och automatisera mer. Vi jobbar med ordermatchning. Såklart kopplat till leverantörsfakturorna så att det blir mer automatiserat. Vi har dokument- och avtalshantering. Såklart ingår alltid tolkningen av fakturor, mottagning av e-faktura, skanning av pappersfakturor om man behöver det. Och sen så har vi såklart AI integrerat i många olika delar. Bland annat för att automatisera konteringen. Men också såklart i tolkningen, inläsning av fakturor. Och något som även kommer, det är ju för att automatisera testflödena ännu mer också. Så att vi ska gå in och börja prata om våra rapporter. Totalt 10 stycken.
Vi har två stycken AP-rapporter som visar översikt över aktiva fakturor och flödet och historiska händelser. Tre performance tracking-rapporter som visar historisk data inklusive trädrapport för att enkelt hitta specifika fakturor. En av Jannes favoriter. Och sen så business-rapporter, fem stycken som ger översikt över kommande betalningar, cashflow samt leverantörer. Och det är just business-rapporterna som vi har fått bra feedback från våra kunder skulle jag säga. Just för att det blir lite aha-upplevelse verkligen. Vilka insikter man kan dra från det och få så mycket bättre koll på företagets ekonomi. Lite korta punkter. Realtidsdata. Rapporten uppdateras varje kväll. Vilket gör att fakturorna så fort de kommer in i Rillion så har ni dem ganska omgående. Oavsett om de är attesterade eller inte. Så att vi kan ge er uppdaterad data i rapporterna tidigare än vad rapporterna i ekonomisystemen kan ge er. Det är självklart helt integrerat i Rillion One. Helt inbäddat. Ni har det som en meny så att ni kommer åt det. Precis där ni vanligtvis jobbar med era fakturor. Och det som framförallt är efterfrågat av våra kunder är ju att man vill kunna hitta flaskhalsar på ett enkelt sätt. Öka automationen, jobba effektivare, få bättre översikt över kostnader och prognos över kommande betalningar. Och det är väldigt snabbt att komma igång. Det behövs ingen tidskrävande utbildning eller någon konfiguration. Ingen konfiguration mot ekonomi eller affärssystemet. Så det är väldigt snabbt och enkelt. Och vi kommer prata lite mer om det i slutet också. Så, några fördelar just då med Analytics innan vi går in och börjar dema. Framförallt är det ju enkel åtkomst. Här kan ni enkelt styra vilka användare som ska åtkomst till datan. De ni ger åtkomst i själva Analytics-delen kommer ju se all data som ligger där. Men man kommer fortfarande inte åt fakturabilderna om man inte har access till det i vanliga fakturadelen. Så har man inte den accessen så får man inte upp bilderna. För annars så har vi en väldigt fin funktion där du kan klicka direkt från rapporterna och komma till fakturan i vart den är i flödet. Se betalningstrender såklart och statistik över det. Och identifiera vad vi kan förbättra oss och automatisera mer i attestflödet och andra processer. Så, då ska jag snart lämna över till Jan här. Och medan han förbereder och ska strax dela skärm så skulle jag bara lite kort dela den feedback vi har fått från de första kunderna som redan då är igång med Analytics i Rillion One. Och det är just då framförallt businessrapporterna som jag nämnde. I synnerhet då spendrapporten och cashflow-rapporten som har varit då särskilt uppskattade. Och det är ju då till stor del för att denna data inte finns tillgänglig på ett bra sätt i de mindre ekonomisystemen. Och att köpa då en separat BI-lösning, det kan vara både väldigt kostsamt och tidskrävande att sätta upp. Och här får ni då ett färdigt paket med rapporterna direkt tillgängliga i systemet utan att ni behöver konfigurera någonting. Och ni hittar det då på samma ställe där ni ändå är inne och jobbar dagligen. Så. Tänk att du ska få ta över, Jan. Mm. Behöver jag lämna över eller har du redan? Tror du? Nej, det gör jag. Nu ser vi. Ja, titta där. Ja. Och då ser ni ju att vi är inne i applikationen i Rillion One. Och jag kommer nu att gå då ifrån Invoices till då Analytics. Så att jag gör ett knapptryck här. Och då kommer då Analytics att öppnas då inbäddat i Rillion One på det här sättet. Och vi tar rapporterna lite grann i den ordning som du hade, Sofie. Att vi börjar med då de här då AP-rapporterna. Så att vi börjar med de två. Så jag trycker här på AP Reports. Och då den första rapporten då den heter aktiva fakturor. Och det här är då de fakturor som just nu är aktiva ute i flödet. Så att vårt testbolag då har 144 fakturor aktiva ute i flödet. Här kan man se när de förfaller i tid så att man kan se att 25 stycken till exempel har passerat förfallodatumet.
Om man har flera företag i en organisation så kan man också då med fördel se per bolag. Man kan se per user och det här är ju då användarna och nu är det här en testmiljö så nu är de här användarna då liksom bara anonyma users på det här sättet. Men här kommer ni se era namn då givetvis. Och man kan se vilken valuta det är och i vilken status det är då om fakturorna är på efterkontroll till exempel. Det här på sidan kallas för slicers och här då är det, kan man liksom välja saker och ting och det här gäller inte bara för den här rapporten utan det gäller då för alla rapporterna. Så att här kan man till exempel välja vilket bolag man vill titta i. Så att om jag bara vill se fakturor för bolag 3 så kan jag välja det. Om jag sen då vill slicea vidare och titta på en speciell leverantör. Och här då så kommer ju nu är det bara namnen, numren, men här kommer ju ni se era namn på era leverantörer då när ni jobbar i er miljö. Så om jag väljer den här leverantören så då är jag nere på 33 fakturor. Och sen kan man också välja på då förfallodatum, status och användare då när det gäller den här rapporten. Om jag sen då vill gå tillbaks så kan jag trycka på den där clear all. Då kommer jag tillbaks till det ursprungliga som var våra 144 fakturor. Tabellen är rik på information och här kan man då se faktura för faktura. Och i den här kolumnen så kommer det också vara en liten krumelur som gör att ni kan klicka på fakturan och sen då komma in och se den, liksom komma rakt ner i fakturan. Man kan också dels förstora saker och ting genom den här. Men man kan också skicka det till Excel. Så att med de här små knapparna här på sidan så kan man då få exportera till Excel. Och det kan man göra inte bara i den här rapporten utan i alla rapporter. Så, över till nästa rapport. Det är då rapporten som visar hur mycket förfallna fakturor man har. Så att, eller förlåt, inte förfallna utan det här är liksom obetalda fakturor. Så att totalt sett 639 obetalda fakturor. Om man sen då vill se på förfallodatum så kan man ju ändra titta på det via att man använder slicern. Men man kan också se här vilka som faktiskt har förfallit över av de här 639 fakturorna då. Så det är en väldigt bra rapport att titta på. Om man tittar kanske varje dag på den här första rapporten, aktiva fakturor, så den här kanske man tittar på några gånger i veckan i samband med att man gör betalningar. Så att det är de två första, de som heter AP-rapporter. Om vi då går till nästa gäng rapporter så är det 3 stycken som då vi kallar för performance tracking-rapporter. Och det här visar då lite grann mer bakåt i tiden vad som har hänt då. Så att om vi tittar på flödet till exempel och i vårt testbolag här så har vi 56 000 fakturor i den här rapporten då som visas. Och då kan vi se då okej, vilka är våra toppanvändare? Vilken typ av aktiviteter har de här användarna haft för sig? Och sen är det ju det här med också då det som vi kallar då för bottlenecks då i den här rapporten. Vilka användare tar längst tid på sig att hantera en faktura och vilka tar kortast tid på sig. Det är liksom flaskhalsar då. Precis, och det här user 41 där, det kanske är någon som behöver lite extra utbildning så i systemet, eller? Jag tror det, va? För den här användaren då tar 120 dagar på sig att hantera en faktura. Så att, men det är jättespännande att ha den här informationen och för Rillion One så vet jag att det här har varit en efterlängtad information till våra kunder. Så att det är jättekul att vi nu har det i den här rapporten. Och som ni ser, möjligheterna att slicea den här är till och med ännu fler än vad det var på rapporterna innan. Och just den här då med top 15 users activity. Ja, du kan visa fokusmål på den också. Och det här är ju då olika ändringar som har gjorts av olika användare. Och det här är ju ett fantastiskt bra verktyg att identifiera, okej, vad är det för typ av ändringar som görs? Vad beror det på? Ja, vi har ett här användare 54 som har väldigt mycket olika ändringar. Det kanske är så att vi kan sätta upp mer mallar i systemet med bättre eller uppdatera. Om vi har färdiga konteringsmallar till exempel så att vi behöver se över det och då kanske vi kan få ner antalet ändringar och det kommer ju såklart snabba på flödet. Och sen så
ett annat verktyg som vi har tillgängligt också, som många av våra kunder drar nytta av, det är just den att vi har AI-kontering, där man då kan få konteringsförslag helt automatiserade. Och det har vi också sett, det ökar ju verkligen automationen och minskar risken för fel. Mm. För då tittar vi på hur man historiskt, eller hur ni historiskt har gjort med konteringar tidigare. Men också sparar ju som sagt väldigt mycket tid. Mm. Verkligen, och som jag sa innan, det, istället för att det står Josef 74 så kommer det stå era riktiga namn här. Så att det är ju på era attestanter. Så att det är jättespännande att se vad varje attestant har haft för sig ute i flödet, precis som Sofie var inne på, just att hitta nålarna i höstacken. Du pratade ju lite grann om e-faktura också, det är ju jättespännande. Den här rapporten är väldigt duktig på att titta på det, så att om man då till exempel filtrerar på e-faktura här, så visas då de leverantörer där vi får mycket e-fakturor på det här sättet. Men det kanske är ännu mer intressant och titta på vilka vi inte får e-faktura ifrån. Och då kan man ju använda liksom filtret även att filtrera bort e-fakturor, för då får man ju se allting annat. Och de här fakturleverantörerna då är ju definitivt sådana då som man behöver kontakta för att då fråga om man kan få e-faktura istället för annan typ av faktura som man behöver skanna in. Ja, men precis. Och e-faktura, det är ju också ett otroligt bra verktyg, ska jag säga. Men det är mycket bättre att ta emot e-fakturor, just för att då läser vi in den rena datan från leverantörerna istället för att man får det tolkat. Man sitter och rättar eventuella fel inläsningen, för fakturan kanske inte var så jättebra uppbyggd, eller att i värsta fall att någon har skannat in en utskriven fakturabild, vilket gör det mycket svårare. Så att e-fakturor, både att de också kommer direkt, så slipper man vara orolig på att Postnord ska försena eller slarva bort någonting, men också att all data kommer in helt korrekt. Och alla användare som sitter och jobbar med Real One idag, där är mottag av e-faktura inkluderat. Så det kan man aktivera själv om man har det grundavtalet där det ingår. Och det har egentligen i stort sett alla. Men har ni fundering kring det, hur ni kommer igång med e-faktura, ta kontakt med vår support så hjälper vi gärna till att aktivera det för er. Som sagt, det är generellt inte någon extra kostnad alls, utan bara ett sätt för er att kunna jobba effektivare. Perfekt. Och även e-faktura är ju även klart bättre än pdf-er liksom, så att det, ja. Även där så är det ju en klar fördel. Bra. Trädrapport sa du, Sofie, att du sa att det här var lite min favorit. Ja, men den här är inte alls dum, men den här är väldigt pedagogiskt sätt att söka efter en faktura. Nu i den här tidsperioden så blev det då 155 000 fakturor då. Och om jag klickar på den första delen i trädet så ser jag vilka bolag var det. Okej, jag väljer bolag 3 igen då. Då får jag då vilka användare som då har hanterat de här 41 000 fakturorna som jag hade här. Och om jag då klickar på 74 här då som om jag är intresserad av den, 1818 fakturor, då får jag sen då vilka leverantörer det är. Och om jag då väljer en av leverantörerna så är det de 52 fakturorna sen som kommer visualiseras här nere. Och då kan man leta på fakturan enkelt. Mm. Så att det är ett väldigt kul sätt att då, och väldigt kul och pedagogiskt sätt att faktura söka. Och här sitter du med hela dagarna. Ja, det är trevligt. Ja, och som vi har sagt tidigare, så att alla de här user 56, bolag 1, 2, 3, det kommer självklart stå era riktiga data där. Så här anonymt kommer inte ni ha det. Så är det. Ännu mer intressant är ju de här business-rapporterna då. Och det börjar med en dashboard. Jag ska dra lite grann i den här datumslicern. Så här ser ni hur enkelt också man kan liksom göra olika datumfiltreringar. Så att, och i den här då i rapporten så finns det väldigt mycket data. Man kan till exempel se hur lång processtid varje faktura har varit. Och sen se den då också över tid. Man kan också se hur andelen elektroniska fakturor har varit, och det är klart för det här testföretaget så var det ju väldigt låg andel då, så att det finns det att jobba på helt klart. Och man kan se också då antalet fakturor över tid här då i den här. Däremot så kan man ju inte göra någon filtrering ytterligare i den här, utan det här är ju mer då en dashboard. Så att vill man liksom gräva i saker och ting, då är det ju bättre att man tar någon av de rapporterna som jag nyss visade.
Så till kanske flaggskeppet av rapporter då. Det är ju den här rapporten som innehåller liksom konteringsdata då. Så vill man liksom titta på ett bokföringskonto, så då är det ju den här spendrapporten som man gör det då. Spendrapporten är väldigt kraftfull och fördelen med att ha en spendrapport i då Relion One som vi har här, jämfört med då kanske de ekonomirapporter som finns i era ERP-system, det är ju att här kan ni ju se fakturorna direkt de kommer in. Så fort de har ett konto så ser ni dem. Och det gör ju att fakturan behöver inte ens vara attesterad, utan den man får verkligen en early warning när det dyker upp utgifter. Så att ja, vi kan välja ett konto. Vad ska vi ta? Ska vi ta el kanske? Ja, 50-20. Det kontot gillar jag. Ja, men eller hur? Ja. Vi provar det. Så att jag tar el och sen så får jag upp då alla konton som har el i sig. Så jag tar den där 50-20. Och jag ska visa också, här först då så fick vi ofiltrerat då, det här ganska lång period då, så vi fick 405 000 fakturor som vi fick träff på innan. Nu tar vi bara dem för el. Och men då är vi nere på 832 fakturor. Och här ser vi då liksom månad för månad hur det här var kvartal för kvartal då, hur elkostnaderna har varit över en längre period. Man kan också sen då se då vilka leverantörer var det. Och sen också vilka olika, till exempel kostnadsställen man har bokfört det på då. Om jag vill sen göra en till då filtrering i det här. Så när jag går då in på leverantör, så får jag bara upp de leverantörer som har el. Så att den här rapporten filtrerar bort allting annat. Och det är ett väldigt smidigt sätt att filtrera på. Så om jag tar den översta här och bara filtrerar på den. Så att whips, så är jag faktiskt nere på en faktura. Så vi gick från 405 000 fakturor till 1600 och ner till en med de här tre knapptryckerna. Och klickar vi sen på den tillbaks, så då är vi liksom pang, så är vi lika snabbt tillbaks på våra 405 000 igen. Så att det är en otroligt kraftfull rapport det här, att då kombinera olika bokföringsdata med varann. Och just kring den här rapporten, för här är det också någonting som många av våra kunder har efterfrågat. Just det, kan man få någon bättre översikt över till exempel kostnadsställe eller projekt? Och här får ni ju det. Och som sagt, ni får in datan ganska omedelbart. Så kommer de in i systemet och ni ligger på för kontering med kostnadsställe och projekt, då kommer det synas här. Och det kommer självklart anpassa sig efter vilka dimensioner som just ni jobbar med. Så har ni inte kostnadsställen men jobbar bara med projekt, då är det det ni har. Har ni kostnadsställen och projekt och den tredje eller fjärde dimension, så kommer ni få det också. Så att här får ni en fantastiskt bra översikt och som sagt realtidsdata. Verkligen, ja. Har det lite av ett flaggskepp det här. Vår egen CFO Christian, han älskar den här rapporten. Nästa visar då betaltider, och det här är också intressant. Det här är då en översikt över historisk data och ser då månad för månad hur många utav fakturorna man har betalt i tid, hur många man har betalt sent och även hur många man har betalt för tidigt. För det är klart att det är liksom mycket fokus ibland är ju att man tittar på de som har betalt sent, men det är ju lika fel att betala saker och ting för tidigt egentligen. För gör man det allt för mycket och konsekvent, så får man ju en sämre kassasituation än om man faktiskt betalar det man har kommit överens med sina leverantörer om. Så att det här är en jättefin rapport för det. Och här har ni då också det här är då som är då payment terms. Det här är då den KPI som visar då vad man har förhandlat med sina leverantörer. Och det här, det andra är ju då det man faktiskt har betalt efter. Och det här skillnaden är ju då också någonting som man måste rapportera in till Bolagsverket idag. I alla fall bolag över 250 anställda behöver rapportera det här idag. Sen ett år tillbaka står det. Och den här har vi då i våra rapporter. Den här datan. Precis. Det är betydligt enklare att göra det här vanligtvis tidskrävande arbetet då. Verkligen. Skapa den här rapporten. Nästa rapport, OP Cashflow, den brukar jag titta på dels när det är man ska göra betalningar framåt i tiden. Hur ser det ut de närmaste 2 veckorna kanske till exempel? Hur ser det ut i respektive valuta? Och hur många av fakturorna är fortfarande oattesterade?
Och det är också en fördel att se det i då Rillion One på det här sättet direkt och inte i ekonomisystemet. För ekonomisystemet har ju oftast bara slutattesterade fakturor. Och det här gör ju att man också kan se dem som faktiskt är ute på vift fortfarande för attest. Och kan också då effektivare då jaga in dem. Men framförallt kunna göra säkra prognoser när det gäller kassaflödet. Och sen också möjligheten att se historiska betalningar och genomsnittsbetalningarna även där. Sist men inte minst, ett leverantörskort. Ja. Och här då så kan man välja sin leverantör och sen får man då masterdata ifrån den leverantören. Vad har leverantören för adress, vad har den för e-post, vad har den för betalningsvillkor, vad har den för bankgironummer, organisationsnummer och så vidare. Men vad den rapporten också visar, det är då att den visar då leverantörens adress på kartan. Så att när man väljer en leverantör så dyker den också upp på kartan här. Och kartan då, när man har alla leverantörer ibokade, så som vi har nu, så är den också intressant att titta på. För då ser man ju var i världen sina leverantörer finns. Och det är klart, har man leverantörer runt om i världen, om man kanske är ett inköpande bolag, så då är det jättespännande också ur ett strategiskt perspektiv. Och se leverantörerna på en karta. Så kan man zooma in väldigt fint den där också. Jag vet att vi har inte så många leverantörer på vår bild. Så det var lite lustigt när vi gjorde det. Men ja, jag vet att vi har en där i Sverige som är precis på andra sidan gatan där vi sitter. Ja, precis. Jag tyckte jag var lite roligt. Ja, men då ser man ju också precis exakt var de finns. Och man får upp fulla adresser och så kontaktuppgifter och sånt. Så exakt. Den här är, så den här är väldigt användbar. Kartan är verkligen zoombar. Ja, men snyggt. Det var alla 10 rapporter. Så är det. Ja, då ska jag ta över tillbaka här igen. Så ska vi gå bara sammanfatta det här lite igen. Sådär. Och lite sammanfattning av det som vi har pratat om här idag. Få bättre översikt på kostnader. Även de som ej är attesterade. Så ni får tidigare data i rapporterna kan man ju säga då. Även sånt som är ätsliga. Bättre översikt över hur ni betalar, hur mycket ni betalar respektive leverantör samt vilka betalningsvillkor ni har. Förbättra ert cashflow genom att analysera historiska betalningar samt simulera hur ändrade betalningsrutiner och betalningsvillkor kan ge förbättrat cashflow. Identifiera flaskhalsar i attestflödet. Kan vi automatisera här ännu mer genom att minska behovet av ändringar, ta emot med e-faktura. Och ja, sista punkten där, öka automatiseringen och ställa om e-faktura. Och det minskar en hel del fel när man inte behöver göra manuella korrigeringar. Så, hur kommer man då igång med Analytics? Det här är ju ett färdigt paket med våra Analytics-rapporter. Så att man kan komma igång egentligen direkt med det här. Så det krävs ingen konfiguration, inga inställningar som behöver göras i ekonomi- eller affärssystemet. Och det behövs ingen tidskrävande utbildning, utan man kan faktiskt komma igång med det här själv med hjälp av guider och manualer. Men behöver man stöd och ha frågor så finns vi självklart här och hjälper er på vägen. Men bara som ni vet, ni behöver inte avsätta en massa tid för att komma igång med det här. Analytics ingår i våra paketeringar, Professional och Premium. Och ni som då är befintliga kunder och är nyfikna på om ni kanske redan har det här i er paketering, ta gärna kontakt med oss. Kontaktuppgifter kommer på nästa sida och vi kommer att skicka ut den här inspelningen på mejl med mer information och såklart kontaktuppgifter om hur ni når oss. Så det var det vi hade egentligen. Så stort tack för att ni ville lyssna till oss här idag. Gå in på vår webb eller mejla oss om ni vill ha mer information. Och kom igång med Analytics. Och, ja. Verkligen. Så att bara kör igång. Ja. Tusen tack. Ha en fin dag. Tack så jättemycket.